Partikeldetektorer, ta gärna en titt på Particle Data Groups hemsida. Så När vi pratar om partikelfysik blir det lätt ganska abstrakt. Standardmodellen, hur vet man det här? Så när kvarkar och glånen är fängslade. Neutriner de tar sig ljusår genom bly. Pimisonen lever väldigt kort, Higgspartikeln ännu kortare och z-partikeln kortas av dem alla. Så hur ser man egentligen de här partiklarna? När vi studerar kärnfysik så hade vi en liknande fråga. Vi såg inte partiklarna komma ut. Men vi vet från strålskyddsfrågor att vi måste vara försiktiga med radioaktiva partiklar. Så den här videon försöker jag gå från kärnfysik, när vi tänker lite grann som Rutherford. Att vi klassificerar partiklarna i ett stoppkraft. Det är det som är alfa och beta, det är bara a och b i grekiska alfabetet. Lättare att stoppa, svårare att stoppa. Så försöker vi gå från alfa beta-strålning till partikeldetektorer. Så som påminnelse, vi använder ämnen som partiklarna fått slå in i. I grundläggande experiment kan vi ha en fluorescerande skärm, som den här vitmålade skärmen, som lyser när den träffas av en elektron. Eller den här rutnätiga skärmen som också lyser när den träffas, i det här fallet lite blått. Vi kan annars använda luft för att bromsa partiklar och visualisera dem genom en dimkammare då droppar bildas. Den här laddade alfapartikeln går igenom mediet. Så det vi gör egentligen är att bromsa dem och se hur spåren ser ut och när de tar slut och vi kan också böja av dem som här, i det här fallet elektriskt fält som böjer av partikeln. Vi kan också använda magnetiska fält för att böja av dem och därigenom indirekt mäta laddning och massa. I moderna så vill man ha alla de här egenskaperna samtidigt som man kombinerar flera sorters detektorer. Då det kan det bli lite som en tunna som kan vara tiotals meter hög. Och då skickar man en stråle, till exempel en proton, härifrån och en proton här bortifrån, in i den här tunnan. Och det blir en slags explosion här och då brukar man vara rita det här som ett tvärsnitt. Så nu tänker jag så att strålen kommer in här, in i skärmen och ut i skärmen. De gula strecken jag har ritat här är restprodukter. Där den här partikeln tydligen stannar i den här elektromagnetiska kalorimetern. som mäter energi, den samlar upp olika spår av partiklar som bildas och mäter dem. Så en sån här myondetektor den böjer bara av partikeln i ett magnetfält och mäter hur den böjs i banan. Lite grann som den här typen av upplägg. Och beroende på hur partiklarna växelverkar med materia, som är den här videons ämne, så kan vi behöva olika sorters materia. Den röda detektorn här är anpassad till elektromagnetisk växelverkan och den gröna till stark kärnväxelverkan. Så här har man tunga atomkärnor som växelverkar starkt med partiklarna som kommer. Och Längst in har man lite av vad kallas en lyxdetektor, för man vill se väldigt noggrant. Och Den ska jag prata mer om om ett litet tag. Så en övning nu, utifrån bara den här funktionella beskrivningen som jag just gav, Försök att tolka den här händelsen ovan. Jag påminner att det här är protoner som kommer in. Det kan också vara proton och antiproton. Och då säger vi att det kan produceras en z-partikel här. Som sönderfaller så snabbt att vi inte ens ser den. Antag nu, och det är något som experimentalfysikern vet. magnetfältet går ut ur detektornas alltså ut med som vi tänker oss nu som in här. Det kommer också ett annat då mitt emot som skjuter partiklarna mot varandra. Efter kollisionen så kommer det en partikel så och en partikel så. Så försök att tolka vad kan det vara för partiklar som har bromsats upp här? En annan övning är varför åkte de ut rygg mot rygg? Med det menar jag ingen av de här två är z-partikeln som sönderfaller. Den sönderfaller väldigt, väldigt snabbt längst här inne. Varför åker de ut rygg mot rygg, alltså med rörelsemängderna motsatta som vektorer? En åker dit och en åker dit och sen händer det något annat, den börjar av och så. Men för att förstå inbromsningar mer i detalj så behöver vi lite formler. Och då tänker jag prata om alfapartiklar och så betapartiklar, elektroner som vi vet att de är. Och För alfapartiklar som bromsas mot en elektron i en atom, det beskrivs av Betes formel efter hans bete. Så det här är stoppkraft. Det säger hur mycket alfapartikeln tappar i energi E när den har rört sig i en sträcka X, alltså den här sträckan här. Och Då kan vi räkna ut den här formeln där jag ska definiera de här symbolerna om ett ögonblick. Låt mig först nämna också att i betastrålning så det är det lite annorlunda. Här var det en alfapartikel som tappar energi för att den ger energi till den här elektronen som sitter i en atom som jag inte har ritat ut. Medan här går elektronen in i det elektriska fältet från en atomkärna. Och Då tappar den energi som så kallad bromsstrålning. Så de här två sätten att tappa energi på är olika. De här går att använda mer allmänt än just de här exemplen med elektron och alfapartikel. Men tänk på det här som alfapartikelstoppning och beta-partikelstoppning, Även om vi tänker i partikelfysik använder för mycket större energi än vi gjorde i kärnfysik. Vi kommer ägna lite mer tid åt betesformen, den här första. Och då vill jag jämföra den med mätdata. Så det här är från Particle Data Group-webbsidan. När man har studerat antimioner, alltså en typisk partikelfysikpartikel. mionerna är här i partiklarnas standardmodell. Men vi ska som alltså, sagt tänka på det här som vilken tung elektriskt laddad partikel som helst som beskrivs av den här formeln. Och det vill jag vill poängtera här först bara att den här blå kurvan som jag har ritat stämmer över ganska väl med mätdata. Så låt oss fokusera på den blå kurvan. Och notera att på x-axeln här är det något lite ovant plottat. Det är rörelsemängden delat med massan gånger ljusets hastighet. Men tänk det där som energi. När du mer energi så ändras stoppkraften i materia. Låt oss gruppera energierna. I låg energi här borta, den ignorerar jag för tillfället för vi såg att den här kurvan avviker ändå från den riktiga kurvan för låg energi. Så vi fokuserar på mellanenergi och vad vi kan kalla hög energi. Och med hög energi menar jag när det blir riktigt relativistiskt. När hastigheten v börjar närma sig ljusets hastighet så att gamma börjar bli klart större än 1. Då har vi ett intressant parametriseringsproblem. Och därför vi inför den här kombinationen här nere. Med parametriseringsproblem menar jag att när hastigheten ökar och börjar närma sig ljusets hastighet om vi ska en plot på, på V eller V delat på C, då skulle V delat på C bara närma sig 1, så det blir 0,99, 0,999 och Så vidare. Så det slutar vara en bra parametrisering av det vi vill göra. Men den här gamma, den fortsätter öka. Faktum är att den ökar nästan inte alls för låg energi, då är den hela tiden approximativt 1. Men sen börjar den komma igång när V börjar komma nära C. Då börjar den öka från 1 och blir kanske 5, 10 och så vidare. Så om vi multiplicerar ihop gamma och V, så delar vi med konstanten C. Då får vi en variabel som både varierar här från till hit och sen fortsätter variera praktiskt även här vid hög energi. Och det diskuterar jag i en matematikafil på hemsidan. Så Betes formel ger oss en bra möjlighet att öva vår relativitetsteori. Så det som händer är att stoppkraften minskar här för partikeln är kortare tid nära källan till ett elektromagnetiskt fält. Det vill säga när alfa partikeln eller myonen eller vad det nu är för tungladdad partikel kommer nära en atom, som jag som sagt inte har ritat ut här, då när den går väldigt fort så tillbringar den väldigt kort tid nära atomen. Och därför så minskar stoppkraften. Men det som händer sen är en helt relativistisk effekt. Att det elektriska fältet blir längdkontraherat. Så den upplever fler fältlinjer som den passerar igenom. Och då ökar stoppkraften igen. Så vi måste både kunna förstå den här mellanenergin och den här höga energin. Låt oss ta ett exempel. Myoner i koppar. Då har vi den här formeln, en konstant d. Och lilla z är laddningen på partikeln som kommer in, så är det en myon så är det bara ett. en alfapartikel så är det 2. Och det här n här är elektrondensiteten, hur mycket elektroner som alfapartikeln träffar på när den kommer in i det här materialet. Och Här är det bara det net, så jag inte har inte skrivit e här. Det är alltså den vanliga atomdensiteten, som är atomen per mol gånger kilo per kubikmeter delat på kilo per mol. Och så gånger hur många elektroner det är i varje atom och det är ju atomnumret på atomen. Så så många elektroner är per kubikmeter av det här materialet. Om sen man ska använda det här, då visar problemet vara att n är ganska temperaturberoende och temperaturen ändras när partiklarna slår in i materialet. När temperaturberoendet kommer genom densiteten, så om vi delar bort densiteten, då får vi ett praktiskt mått som inte beror så mycket på exakt hur varmt materialet är. Och Då får vi det här. den här är molmassan för koppar. Men i partikelfysik var man traditionellt med centimeter och gram, så därför så blir det 10 23 här istället. Sen den här konstanten D, den var så här mycket megaelektronvolt centimeter kvadrat. Så stoppar vi värde på elektronmassan. Vi slår upp den här medeljoniseringsenergin i, och den är 322 för koppar, elektronvolt. Och Då har vi alla siffror som krävs för att plotta det här som en funktion av hastigheten. Men som sagt, det var inte det man plottade i partikelfysik. Så om du visar den här relationen, PM som sagt är det som stod på x-axeln i den där plotten i Particle Data Guide. Så stoppar du in det här, för vi hade 1 inom v genom c kvadrat. Så du får det där istället. Medans inne i logaritmen blir det så här snyggt. Och Det är den här kurvan som jag har plottat här. En annan bra övning för senare, om du uttrycker det här högerledet i rörelseenergin så att du har energi både där och i högerledet istället för att ha energi där och någon slags rörelsemängd här. Och det här är rörelsemängden delat med mc. Så för att sammanfatta, vi har en explicit formel som vi kan plotta. Lite konstig enhet, vi ska tro att en stoppkraft borde vara i Newton, alltså energi per meter. Vi har medvetet som sagt delat med råd så vi får ett lite mer universellt värde. Men om vi vill kunna tolka det här som hur mycket megaelektronvolt man tappar per centimeter så får det helt enkelt gångra med densiteten i gram per kubikcentimeter. För då blir det här per centimeter. Det sen ofta tabellerar är räckvidd. Till exempel i fysisk så står det räckvidder. Då har de gjort samma trick att de tabellerar rå gånger räckvidden. Så att räckvidden vi vill ha är egentligen det som vi får från tabellen delat med massdensiteten rå. Man kopplar ihop de två koncepten genom att säga att dx är de genom de dx. Och Eftersom vi har ett minustecken, vi tappar energi så om vi börjar med, en viss initial energi är 0 så går vi ner ända till noll. Då får vi från den här integralen hur långt vi har tagit oss och då kallar vi det R. I praktiken kan vi vara praktiskt att klippa av den här integralen och inte gå ända till noll och så kommer det kommer en bra bit och sen den sista biten, det är den här komplicerade längst bort här som vi inte beskriver just nu. Då borde man kunna se i räckvidden också att det är någon slags övergång mellan den här mellanenergin och den här höga energin. Var den tröskeln är, var den övergången är, beror på vilken partikel det är. I de här variablerna som vi gjort en slags relativ rörelsemängd. Så för varje partikel kommer den här punkten pm lika med 1 och vad vi olika konkreta hastigheter eller energier. Det återigen för att kunna läsa av många olika saker i en och samma plott. Så jag valde att fokusera mest på tunga laddade partiklar, exempel myoner mot koppar. Nu kan du själv med samma metod göra partiklar mot papper, eller mot hud eller liknande viktiga frågor. Men låt mig säga lite kortare om betastrålning. När elektroner går in mot atomer i ett material, till exempel aluminium eller någonting, kan vi studera dem, som i vår beta med ett geiger och Müller rör där vi kan böja av elektronerna med magnetfält. Men när vi sen ska försöka stoppa upp dem med någonting, då är det en lite annan växelverkan än vad vi hade nyss. För du trappar elektronen energi genom så kallad bromsstrålning. Den här formeln ser lite trasslig ut, men den är enklare än betesformel. För allt det här kan vi betrakta som konstant. Så det här högerledet som betraktas som funktion av energin, det är en linjär funktion av energin. Här står RE för den här så kallade klassiska elektronradien. Där Lambda E är Compton-våglängden. Som är lite grann som en de broglie våglängd men för relativistiska partiklar. Och Jag sa att det var en annan mekanism att tappa energi. Det är för att elektronen här skickar ut fotoner. Så när elektron skickar ut en foton, så fortsätter den åka så kan den skicka ut en till foton. Det är det här sättet som vi tappar energi här. Och därför krävs en liten annan uträkning som är lite svår att förstå, men jag går igenom den i kompendiet. Utan det vi gör nu för att bekanta oss med det här är bara att stoppa in tal. Om vi tar till exempel elektroner som slår in i volfram som används i röntgenkälla för att producera röntgenstrålning till exempel på sjukhus. Wolfram är grunden nummer 74, W. Nu vill vi stoppa in det här uttrycket. Så Liknande som för alfapartiklarna så behöver vi det här densiteten, hur många atomer som elektronerna ser. Och precis som förut så delar vi ner rå, massdensiteten i kilogram per kubikmeter för att slippa den effekten att det ska bero så mycket på temperaturen. Och Eftersom n är lika med rå gånger na genom m, så när vi delar ner rå så är vi bara na genom m. Så vi får antalet atomer per kilo. Så Därför så förlänger vi med rå här så vi har n delat med rå gånger rå så vi har kvar rå. Så stoppar vi in det här värdet där. Och Så har vi 4 gånger alfa där alfa är finstrukturkonstanten, 137 ungefär. Och så z så har vi var volfram från 74. Den klassiska elektronradien kan vi slå upp, den är 2,8 meter. Så kan du själv prova att stoppa in i den här formeln. Här har vi Z igen. Och det här är 103 är resultat av en uträkning som är given i kompendiet. Så. så när vi slår in allt här får vi 0,016 rå per meter. Vad betyder det här per meter? Jo, det här ska vara en längd. Och Det ser man här också eftersom det här är en längd i kvadrat. och Det är ett antal per kubikmeter. Så är det här totalt en invers längd. Så vi gånger med rå, då får vi bort det här rået som stod där och då får vi 6,4 gram per kvadratcentimeter. Men värdet av rå för volfram är ganska mycket, volfram är ganska tungt. Så då får vi direkt härifrån att x 0 är lika med 1 delat på det där. Som är ungefär 3 millimeter. Och det här är alltså en ungefärlig längd som elektronerna tar sig i volfram, som vi nu har räknat ut teoretiskt. Från den här formen för bromsstrålning. Varför gjorde vi det här komplicerat i mitten? Jo, det här man ofta slår upp, till exempel på nis databas eller PDG får man det här värdet och inte det här 3 mm som är det enklare att förstå kanske. Om du provar att göra om det här för betastrålning i luft, elektroner som slår in i luft, så kan du få över 100 meter. Nu pratar vi typiskt sett om höga energier i partikelfysik, så det här är inte en direkt motsägelse mot att vi såg att betastrålning bromsas in ganska effektivt i luft Huvudsakligen är det för att en annan effekt, en bromsstrålning, som bromsar in elektronerna vid låga energier. Till exempel jonisering som är betesformel. För att använda betesformen för att beskriva elektroner som är väldigt relativistiska så behöver man en ytterligare korrektion som Bloch räknar ut. Det brukar man kalla Bete Blochs Vi kommer inte använda så mycket här utan vi använder mest betesformen för de tunga partiklarna som alfa och myon och sånt. Och så jobbar vi med en bromsstrålning för elektroner och lätta partiklar som blir relativistiska och sprutar ut fotoner. Det är allt alltid tänkt sig om inbromsning av elektroner i materia. När vi nämnde det där med fotoner så vill jag ändå nämna gammastrålning. Då kan det här med röntgenstrålning eller gammastrålning, det finns ingen strikt gräns. Det finns en bra databas på NIST. Man skickar exempel fotoner genom grundämnet väte. Då har man visst mycket tvärsnitt i barn per atom. Och det, är det totala tvärsnittet, hur mycket det växelverkar, så fungerar fotonenergin i megalitronvolt. Och För ganska låg eller mellanenergi dominerar komptonspridning som är att fotoner träffar på elektroner. När man kommer till högre energi så kan det också bli parproduktion som är en typisk partikelfysikeffekt. Men för låga atomnummer som väte, som är num nummer ett, så ser man inte så mycket av parproduktion, där komptonspriden dominerar i det här energiområdet. När vi pratar om diverse ett sigma, ett användbart koncept är medelfri vägen. Hur långt en partikel i genomsnitt tar sig innan den absorberas eller växelverkar på ett annat sätt bromsas upp. Notera i förbifarten att bromsa upp fotoner kan låta förvirrande för de rör sig alltid med ljusets hastighet. Men då precis den diskussionen vi hade tidigare. att Nu använder vi ett annat begrepp, till exempel rörelsemängd. Medelfri vägen får man från densiteten och tvärsnittet på det här enkla sättet. Kan kan jämföra en sån här liknande kurva i fysikshandbok där de har lite speciella ämnet natriumjodid som man ofta mäter inbromsning av fotoner i. Och För fotoner är för teoretisk beskrivning som, som motsvarar betesformel eller Ja, Det är kvantelektrodynamik, så det är kronan på verket i kombinationen av kvantfysik och relativitetsteori. En av de första forskningsartiklarna om det, som följde upp på Diracs arbete, var Klein och Energierna. Det är Klein den svenska fysikern Oskar Klein, som var verksam hos Bohr i Köpenhamn. Det klassiska totala tvärsnittet, som härleddes av Thomson, han som upptäckte elektronen, det är så här pass enkelt. Men den här formen ger en framåtfokusering som en relativistisk effekt. Så detaljerna lämnar jag till fördjupning, men ni som är intresserade går gå och titta i min matematikafil som jag lagt ut där man jämför Thomson-tvärsnittet, Kleiner-Kina-tvärsnittet och, och försöker förstå lite mer av det här hur väldigt relativistiska partiklar växer och verkar med materia. För det finns ju ingenting mer relativistiskt än en foton. Så en anledning till att många är intresserade av röntgen är just röntgenbilder på sjukhus. Men Det finns många olika sätt att visualisera högenergifotoner, inte bara vanliga röntgenbilder. Så här är en gasjoniseringskammare de har en gas i en sån här tub och så har man en spänning över mitten på tuben och ytterkanten av tuben. och Då kan jonisering som sker inne i den här gasen fångas upp och bilda mätbar ström. Det kallas en gasjoniseringskammare och ungefär 300 000 såna här strån sitter i spårdetektorn på CERN. Med halvledare kan man göra miniatyrversioner av de här som också används i de här stora detektorerna på CERN. Och De kan man till och med göra en handhållen gamma -detektor. Så Vi har studenter här som går och mäter strålningsmiljön med den här typen av detektor för personal på sjukhus. Så jag skriver mer om det här i anteckningar jag har medicinsk strålning och fysik på min kursmaterialsida. Så Som vi ser finns det en nära koppling mellan partikelfysik i grundforskningsbemärkelse och medicinsk fysik som den tillämpas på sjukhus i Sverige varje dag.